Vi är ombord på Pågatåg från Eslöv till Helsingborg. Det var ju igår söndag som den nya sträckan Eslöv-Teckomatorp över Marieholm invigdes, den 67:e Pågatågstationen i Skåne. Här sitter en man som steg på i Eslöv. Hallå, vad heter du? Jag steg faktiskt inte på i Eslöv. Jag steg på Järup innan Lund. Du är på väg till? Till Helsingborg. Ja. Och vad heter du? Magnus Ramben. Du, det här kunde åka tåg på det här hållet och Eslöv-Helsingborg, vad tror du om det? Jättebra för dem som bor i Eslöv och kul att koppla ihop de stora stationerna på ett annat sätt. Åker du mycket tåg? Ja, fast inte detta hållet. Jag åker mest mot Malmö. Vi ska gå vidare här och snacka med en tjej som steg på faktiskt i Marieholm. Kommer jag här med kameran. Hallå, vad heter du? Emily. Och du steg på i Marieholm? Ja. Du, vad tror du om det här då? Att det kommer gå tåg nu från Eslöv direkt till Helsingborg? Jag tror det kommer bli rätt bra. Vad ska du göra i Helsingborg? Jag ska till skolan. Kommer du åka tåget nu då framöver? Ja, det kommer jag. Jag har fått åka bussen innan. Och jag tycker bara det är positivt att tåget har kommit nu. Och vad heter du för något? Emily. Som alltså är en av dem som åker tåg på den här nya sträckan nu. 14 km ny järnväg mellan Eslöv och Teckomatorp. Kostnad för 250 miljoner kronor ungefär. Och här har ju inte gått tåg på säkert 30 år nu. Så att det är en ny järnvägsträcka i Skåne som invigts och som tas i bruk idag. Jag heter Bengt Arvidsson.